Dags för första träningsmatchen mot Mjällby här imorgon på Vikvalla. Vad väntar du dig se av laget imorgon? Ja, lite grann av det som vi har tränat på och pratat om såklart ju. Grunder vid den här delen av säsongen såklart tidigt. Så lite grunder i försvarsspel, lite grunder i vårt anfallsspel. Hur vi strävar efter att uppfylla en del principer i vårt spel. Det tittar man väl mest på. Det i kombination med att vi måste såklart ha koll på hur lång tid killarna spelar och att belastningen blir rätt. Det är kanske de viktigaste sakerna. Det är självklart så att vi vill vinna alla matcher alltid. Men om vi gör lite av det som vi har tränat på, lite grann av de sakerna som vi vill kanske utveckla och vinna matchen. Ja, det är klart det finns ett värde, men kanske inte så stort värde. Om vi gör mycket av det vi har pratat om och mycket av de sakerna som vi har tränat på och inte vinner matchen, så kanske inte det är så farligt vid denna delen av året. Så att, någonstans där mitt emellan har du väl vad vi hade tänkt oss. Mm. Du var inne lite på belastning. Det är en 22-mannatrupp, ganska stor. Hur tänker ni där med speltid kontra belastning då? Ja, nej, vi har ju lagt en plan och den utgår mest ifrån den individuella historien faktiskt de har i närtid här nu. Vi drog igång i december. Vi var färre då än vad vi är nu, för att det har ju kommit till ett antal spelare, vilket vi visste om. Men där är några som har en väldigt homogen och fin uppstart på denna säsongen. Och de kan spela mer än vissa andra som kanske nu, förra veckan hade vi till exempel tre stycken som fick på magsjuka där och två förkylningar. Och det är inte värre än att de kan delta imorgon, men kanske inte lika mycket som de som har tränat i en 7 veckor, 8 veckor på ett bra sätt. Så att det måste vi såklart hålla koll på. Och det påverkar planeringen framåt. Men nej, vi spretar lite grann gör vi. Men vi har koll på sakerna, tycker jag det känns som. En hel del unga killar är med. Vissa av dem var med redan förra året. För andra är helt nya i A-lagssammanhang, kan man ju säga. Ja. Vad tycker du, eller vad säger du om dem? Bra att vi jobbar på det sättet som vi gör, tycker jag såklart då ju. Vi har väl lyckats stimulera U19 och de spelarna som är i huset så att säga. De känns taggade, sugna och medvetna om att det finns en väg fram i klubben. Det har inte minst de spelarna som vi valde att plocka upp i truppen förra året bevisat att det finns en väg fram för rätt spelare utan tvekan. Och det är viktigt att vi har den känslan i vårt sätt att jobba tillsammans med ungdomsavdelningen, och det skapar en fin helhet i klubben, tycker jag. Utöver det så har vi också lyckats stimulera några av våra samarbetsklubbar. Vi har under 2 helger här spelat någon typ av intern match, eller i alla fall större spel, där vi har fått hjälp av Ängelholms FF och Eskils Minne på ett bra sätt. Och i den dialogen vi har haft både med klubbarna och med spelarna som varit med, så tycker de också det har varit något positivt och stimulerande framåt här. Så att, det har varit en väldigt bra uppstart så här långt. Och det enda smolket lite grann så, det är väl förra veckans sjukdomsgrejer då. Va? Så att, det dyker upp sådana perioder också. Tack så mycket. Tack väl.